I de liturgiska anvisningarna för palmsöndagen så står det att det ska vara en kort predikan idag. Tur för er, va? I alla fall, det behövs några tankar för det som vi har firat idag. Särskilt det som de apostoliska fäderna och de kyrkofäderna säger om just det här firandet. De apostoliska fäderna, det är de som är efterträdare till apostlarna. Så direkt undervisning från källan. Och de talar om detta att vi kan tycka att det är förfärliga människor, de här Jerusalemsborna. För först då så ropar de: välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Vi välkomnar dig. Kom till oss, Jesus. Du är Messias, du är Guds son. Och bara 5 dagar efteråt så låter det på ett annorlunda sätt. Korsfäst honom, bort med honom. Du har ingenting värt. Bara 5 dagar efteråt. Vad har hänt? Är vi så ombytliga? Och de apostoliska fäderna och kyrkofäderna säger: vi ska inte anklaga dem, de är inte sämre än vi. Det var Guds folk som skulle ta hand om Guds son. De skulle ta emot honom och bli de som fick honom som välgörare. Han som öppnade himmelriket för dem. De kände igen honom delvis, men inte helt. Men vi är också där. Vi tillhör ju också Guds folk. Och vi gör samma sak. När det går bra kanske, då välsignar vi Herren. Välsignad var det han som kommer i Herrens namn. Vi kanske inte använder de orden, men vi är glada och tacksamma för det som är gott. Men så skriker vi korsfäst bort med honom. Varje gång säger fäderna som vi inte lyder Guds vilja. Vem säger det? Gör väl inte jag? När jag har aldrig skrikit korsfäst åt Jesus eller bort med honom. Det har du visst det, säger fäderna. Det är kyrkans undervisning. Varje gång du är otrogen Gud och inte lyder hans bud så skriker du bort med honom, korsfäst honom. Så är det. Varför tror ni vi har bikten, försoningens sakrament? Därför att du varje gång som du inte har lytt Gud har du kastat bort Herren. Du har förnekat honom, du har torterat honom. Du har gjort det allt det otäcka som vi läser om. Och vi förfasar oss över dem som levde över 2000 år sedan. Men du kanske säger, men jag var inte bland dem. Om du inte är representerad bland dem så har du heller inte del i frälsningsverket. Antingen så erkänner vi att vi är dessa människor. Inte bara judarna för över 2000 år sedan. Det är lätt, det har man gjort i historien. De har kallat dem för Kristusmördare. Kyrkan vänder sig väldigt starkt mot detta. Du är en Kristusmördare. Varje gång du syndar. Du är en Kristusmördare. Vi ska ta detta på allvar så att vi inte blir chockade på domens dag. Vadå? Jag har aldrig skrigit bort med dig, Jesus. Men Jesus har ju sagt att han kommer och säger: jag känner er inte. Bort med er till elden som är förberedd för dem som inte gör Guds vilja. Vi ska ta vårt liv på stort allvar. Det är dramatiska händelser det här som vi läser de här dagarna. Men också vårt liv är dramatiskt. Låt oss verkligen kämpa för att vi verkligen är de som välkomnar Kristus igen. Välkomnar honom genom att övervinna oss själva. Detta att välkomna Kristus, inte med vackra ord. Vackra ord betyder ingenting. Det kan vara väldigt tomt med ord ibland. Men att vi välkomnar med handlingar. Att vi verkligen säger att jag ska leva enligt Guds vilja. Det finns 10 Guds bud. Det finns det dubbla kärleksbudet. Det finns den gyllene regeln. Det här ska jag leva efter. Det är att välkomna Kristus. Och så naturligtvis att vi ständigt och om igen ber med den gode rövarens ord: Herre, tänk på mig när du kommer med ditt rike. Amen.